Jag ska rita grafen till den här funktionen. Hur många lösningar har ekvationen F av x är lika med minus ett? Och då har jag alltså då x upphöjt till 3 minus 3 x plus 1. och så sätter jag det lika med minus ett. Och Här har jag redan satt upp vänstersidan som en funktion och så gör jag högersidan minus 1 som en ny funktion och så sen så väljer jag bara draw. Och Då ser jag här då hur många lösningar vi kan se. då Antingen så har jag en lösning eller så har jag två lösningar. Jag vill veta om den här linjen går, tangerar den här kurvan. och För att göra det så trycker jag Shift G Solve och så väljer jag Intersect. Och då ser jag okej, okay, 2. Det är den första lösningen. Och Så trycker jag pil höger. Så ser jag att den skär en gång till. Så trycker jag en gång till. Så ser jag att ingenting händer. Så det finns alltså två lösningar här. Så svar. Två lösningar. Och vill jag veta vad lösningarna är så kan jag titta på x-värdet här. Så det är x lika med 1 och x lika med minus 2.